återigen blivit dags att säga natti natti till stora och små barn. Och vi gör som vanligt i det här programmet. Vi gör någonting både för de stora och de små. Tänker till exempel om Pippi Långstrump. Historien om henne som ju är för små kanske framförallt. Hade varit skriven av Lars Norén som ju är för väldigt stora. Då kanske skulle kunna låta så här. I Pippis trädgård stod en stor ek vars grönskande krona skuggade nästan hälften av den oklippta gräsmattan. Om vi skulle ta och klättra upp i den där eken, sa Pippi. Har du druckit nu igen, sa Annika. Då ska ju du alltid leva ut dina infantila fantasier. Tyst nu, sa Tommy. Bara för att din ångest gör dig så förkrympt och jordbunden. Han slog ut med armarna i en gest av hopplöshet och började klättra upp för den grova stammen. Kom nu, sa han till Annika. Du kan ta ett par Sobril sen. Ja, och skölja ner med vin, skrek Pippi uppifrån lövverket. Jag förstår att din terapeut inte stod ut med dig, sa Annika. Men hon klättrade i alla fall efter Pippi och Tommy. Ett par tre meter ovanför marken delade sig eken i två stammar. Och där den delade sig var det precis som ett litet rum. Där satt nu de tre barnen och över deras huvuden bredde ekens krona ut sig som ett stort grönt tak. Här skulle vi kunna dricka kaffe, sa Pippi. Jag tror jag går in och kokar några koppar. Annika skrattade till. Så fort vi är här uppe så ska du ner igen, sa hon. Din aktivitet är rent manisk. Lugna dig nu, sa Tommy. Du ska alltid hålla Pippi om ryggen, sa Annika hetskt när Pippi väl försvunnit in i Villa Villekulla. Vad är det du ser hos henne? En sorts schizofren frihet? Eller du kanske är så ynklig att de flesta galningar verkar grandiosa? Tommy svarade inte och det var moltyst ända till Pippi kom tillbaka med kaffebrickan. På vägen mot eken tog hon några snedsteg och Annika hånskrattade. Nu har hon tullat på värmutten igen. Hon bara snubblade, sa Tommy och flackade med blicken. Ta emot, skrek Pippi och började singla upp koppar och fat i eken. Det mesta av porslinet krossades mot den grova stammen. Hon bara snubblade, sa Annika till Tommy. Det ser du väl att hon är full? Inte ens du kan väl ljuga bort ett sånt uppenbart faktum. Kan vi inte försöka uppföra oss civiliserat när vi någon gång träffas, sa Tommy plågat. Kan vi inte? Han tystnade mitt i meningen, som så ofta förr. Tänk att du kallar mig för krympt, sa Annika. Det är du som borde ta ett par Sobril. Ta hela burken förresten. Rasande klättrade hon ner ur eken där nere. Stod Pippi och spydde i det höga gräset. Fyllkärring! Röt Annika och marscherade iväg. Men Pippi hörde någon snyfta uppe i trädet. Men i sitt omtöcknade tillstånd förstod hon inte vem det var. Och när hon sen föll omkull och låg med kinden mot marken tänkte hon på sin pappa som försvunnit på havet. Vi måste alla drunkna i någon eller i något, mumlade hon innan hon sjönk in i den befriande sömnen. Alla utan undantag. Natti natti.